Hej allihopa och varmt välkomna till denna tredje dag av Framtidsveckan här på Campus Helsingborg. Den här veckan pågår just nu på hela Lunds universitet och innebär enkelt uttryckt att våra forskare delar med sig av sin kunskap om en rad aktuella ämnen och frågor. Man brukar säga att en väl fungerande demokrati också kräver väl informerade medborgare. Och därför vill jag rikta ett stort tack till dig, Hervé, som står bredvid mig, för att du tagit dig tid och dela med dig så generöst av din kunskap och din erfarenhet. Tack för det. Jag vill också hälsa alla er varmt välkomna som följer oss nu från era hemmakontor, era fysiska arbetsplatser, från andra universitet, skolor. Varmt välkomna hit. Det kommer finnas möjlighet att ställa frågor naturligtvis, men efter presentationen. Ni kan redan nu skriva in dem i Q&A i Zoom, men vi kommer ta upp dem först när Hervé är klar med sin presentation. Och med de orden så vill jag lämna över till Hervé Korvelek från Institutionen för Service Management och tjänstevetenskap här på Campus Helsingborg. Varmt välkommen. Tack så mycket. Det som jag tänker prata om idag är ett nytt begrepp, resursifiering, som vi har tagit fram i samband med ett tvärvetenskapligt forskningsprojekt som har pågått vid Pufendorf-institutet vid Lunds universitetet. Ansiktsmasker och ekosystemtjänster kommer att tjäna till exempel för vad vi menar med resursifieringen och den manifest som vi har skrivit. Man kan säga med att börja med att den globala utvecklingen har skapat ett otroligt press på världens resurser, på att identifiera, skapa och utnyttja resurser. Men för att förstå konsekvenserna av den här pressen, för att förstå konsekvenserna av vad det innebär att jaga dessa resurser och att använda dem, så menar vi att vi bör betrakta resurser inte som någonting som bara finns och väntar för exploatering, utan som någonting som socialt konstrueras, bildas, blir till. Som vi menar är att resurser är resultat av sociala processer. Och det är inte så att det är saker som bara väntar här och ligger där och väntar på oss. Ansiktsmasker och ekosystemtjänster. Naturligtvis kan man säga att ansiktsmasker bara finns där. Men i samband med covid har vi plötsligt upptäckt att det kunde användas till betydligt mer än till exempel direkt intervention i vården. Vi har kunnat se hur ansiktsmasker till exempel har blivit ett villkor för att kunna umgås innan vaccineringen tog fart. Vi kunde också plötsligt förstå hur ansiktsmasker var en del av vår närhet, var en del av vår frihet, var en del också av, kan man säga, de förutsättningar som behövdes för att kunna bedriva vissa verksamheter vidare. Plötsligt blev ansiktsmaskerna en resurs på betydligt fler sätt än när de var förbehållna vårdpersonalen. På samma sätt, om vi tar ekosystemtjänster, det vill säga de tjänster som globalt sett naturen kan man säga tillrättahåller. Det är väldigt annorlunda. Ta skogen som är ett väldigt omdiskuterat ämne idag. Kommer ekosystemtjänster för naturen, kommer skogen att betraktas för att producera ved, för att elda, för att producera råmaterial för att bygga hus, eller för att producera cellulosa för att producera kläder, eller förbli till exempel en koldioxidsänka, och då lämnar man allt detta på plats. Man tar ingenting från skogen. Eller kommer det att vara någon slags rekreationsområde där stadsborna får möjlighet att komma i kontakt med naturen. Det är så att hur man väljer att bruka skogen, hur man väljer att göra skogen till en resurs, är en fråga om vilka prioriteringar man ger, vilka förutsättningar man tycker är viktiga och vilka konsekvenser man börjar acceptera. Och det är den huvudtesen, det var en tanke i vår resursifieringsmanifest och det forskningsprojekt som vi har drivit, är att resurser är enheter som konstrueras kontinuerligt
hela tiden i samhället. Och de bör behandlas därefter. Det som vi föreslår här är väldigt tydligt. Ett samhällsvetenskapligt syn på resurser. Saker och ting blir till resurser under specifika sociala förhållanden. Och det är det som vi kallar för resursifiering. Och vår poäng har varit att bena upp villkor för resursifiering. Första villkor som vi kunde identifiera är att resursifiering återfinns alltid i specifika kontexter. Jag tog exemplet med masker, hur covid-19-epidemin har skapat en specifik kontext för att använda masker. Man skulle kunna säga för hela ekosystemtjänster hur klimatförändring och den pressen för att sluta utvinna olja och kol sätter mycket stora press på att skogen ska användas bland annat för att generera energi. Men det är mer allmänt än detta. All form av exploatering av mineralerna och andra ämnen har funnits i specifika kontexter. Sedan den industriella revolutionen och även dessförinnan så har man faktiskt alltid haft intresse att gräva upp kol eller järn för krig och för energi, för försörjning eller för annat. Och det har varit en väldigt specifik kontext, till exempel hur man har brukat havs och sjöar för vissa samhällen som har utvecklats kring, till exempel ätandet av fisk. Det som är en poäng av vårt manifest, resursifiering-manifest, är att vi menar att den epoken som kallas för antropocenen, det vill säga den epoken där vi har sett hur människan har påverkat klimatet och jorden så pass mycket att den har skapat ett ny geologisk tid, kännetecknas av den här extraktivismen, den här idén om att resursen finns bara där för exploatering på ett oreflekterat sätt. Och det är det som vi menar. Det är där vi har kommit till den punkten att efter att ha extraherat kol, efter att ha extraherat olja på ett oreflekterat sätt, står vi nu inför ett hot mot mänskligheten som gör att vi behöver nu fundera vilka resurser är värda att ta upp, vilka resurser måste vi lämna i. Vilka slags risker är vi beredda att ta? Vilka slags prioriteringar ska vi ge? Vår bekvämlighet och mobilitet idag eller våra barns bekvämlighet och kanske icke-mobilitet imorgon? Så på något sätt, resursifiering återfinns i kontexter och det finns ett behov att fundera över vad är det som kännetecknar dessa kontexter. Det är temporella kontexter. Efter krigstiden till exempel, när man skulle bygga upp Europa, var till exempel en extrem gynnsam resursifieringsstid för det svenska Malmen. Men det är även speciella kontexter. Det spelar väldigt stor skillnad om man till exempel ska resursifiera någonting i Kiruna. Man kan till exempel använda sig av det kalla klimatet som man sparar till exempel på kostnader för att kyla ner saker och ting, vilket förklarar varför en del installationer baserar sig på i Kiruna, eller att till exempel produktionen av batterierna i Sverige tenderar att lokaliseras nära produktion av el också, och därmed dammarna som finns i norr snarare än i syd. Och sociala kontexter. Det är väldigt stor skillnad hur vi resursifierar saker och ting i en förvaltning, i ett företag eller en familj. Så de första saker som visar vilka kontexter. Men det är också så att resursifiering sker under väldigt specifika förutsättningar. Det är väldigt mycket kunskap och teknologi som behövs. Kunskap och teknologi som ibland man har utvecklat långsamt eller snabbare. Tänk vilket otroligt kunskapsproduktion har skett i samband med coronaepidemin. Hur snabbt det har gått för att identifiera att här har vi en ny hot. Här har vi ett sätt att förstå den. Här har vi ett sätt att bekämpa den. Här har vi utvecklat vacciner. Det är ett kolossal mängd kunskap som har använts. Kolossal mängd av teknologi som har mobiliserats för att resursifieras. Men det är alltid så. Resursifiering sker alltid utifrån att det finns teknik och det finns kunskap. Och folk har en förmåga till att få dem ihop för att kunna göra någonting av det som finns. Och göra någonting för att känna någon slags syfte.
Och ett sätt också att tänka på dessa kunskap och teknologi är att tänka på infrastruktur som kunskap och teknologi som man har fattat i form på något slags formellt sätt och befästat sätt. Där infrastrukturen till exempel, ett infrastruktur som universitet har varit till exempel helt avgörande till exempel för att förstå mekanismer bakom till exempel klimatförändring, vad ekosystemtjänster har att erbjuda eller hur till exempel man kan och inte kan använda masker till exempel. Men det är inte bara det, det är alla former av infrastruktur, till exempel handelsinfrastruktur och importinfrastruktur till exempel för masker, när det har visat sig att produkterna låg i länder långt här, men skulle levereras. Och tänk till exempel på den kolossala infrastruktur, både människor, men även fordon och kylskåp och lokaler som finns för den här massvaccinering som vi har sett det senaste året. Så det är viktigt att vi ska tänka på att resursifiering förutsätter infrastruktur och att infrastruktur är faktiskt någon slags form av kunskap och teknologi i stort sett i brickor och i tegel och i människor. Det är mycket mer, mycket fler specifika förutsättningar. Lagstiftning och regelverk till exempel är helt avgörande. Vad man får och inte får göra. Och det har varit till exempel väldigt mycket diskussioner i samband med till exempel covid-krisen. Huruvida länder kan eller inte kan till exempel styra huruvida folk får eller inte får komma ut. Diskussionen till exempel kring vaccineringsobligatoriet, diskussionen kring tvång till att använda sig av masker på offentliga platser har varit alltid inbäddade i ett regelverk, diskussion om vad som är legitimt, inte legitimt, vad som är möjligt, inte möjligt, lagligt, inte lagligt. Och det är också en fråga att vissa resursifiering sker på ett regelvidrigt sätt eller på ett illegalt sätt. Och det kan vara till exempel hur vissa människor utvinner guld till exempel i den norra delen av Latinamerika med tekniken som är väldigt skadande för miljö. Och de gör det på ett olagligt sätt därför de är utanför miljölagstiftning och de är utanför, kan man säga, de stora bolagens koncessioner där. Och det är någonting som till exempel händer hela tiden i den franska Guyana. Eller det är så att resursifiering sker på ett olagligt sätt och där har ni till exempel knarkhandel. Där har ni en av de väldigt stora resursifieringsverksamheter, det är trafficking. Som är också ett sätt att resursifiera. Så på något sätt man ska tänka på att resursifiering pekar på god och ond resursifiering. Och alltid i förhållande till lagstiftningen. Det är också så att resursifiering behöver det som jag skulle vilja kalla för en studerande diskurs. Med diskurs menar jag att folk säger vad som är viktigt och inte viktigt, vad man pratar om. Till exempel idag det är väldigt tydligt att det finns ett väldigt stark diskurs kring till exempel covid, frihet, återgå till normalitet, leva i en ny normalitet, återgå till tidigare tillstånd, lära sig nya tillstånd. Och ska vi förstå huruvida en mask blir eller inte blir till en resurs, så måste vi förstå vad det är som man säger runt om dessa masker, runt om sjukdomen, runt om det individuella ansvaret, runt om skillnader mellan yngre och äldre. Det är precis det som Folkhälsomyndigheten gör nästan varje dag, nästan dagligen, på nyhetsrapportering. Det vill säga bädda in vår handling, bädda in vårt intresse för resurser i massor med prat, massor med inlägg på tv, i tidningar och så vidare. Därför på något sätt resursifiering sker inte utan att folk pratar med varandra och bestämmer mer eller mindre tillsammans vad som är viktigt och vad som inte är det. Tänk till exempel hur gigekonomi som har blivit anklagad mycket för usla sociala villkor har försvarats av bland annat gig-entreprenörerna som ett sätt att främja social integration. Där har man ett väldigt intressant fall på hur en viss resursifiering anses vara bra eller anses vara dålig beroende på om man betonar arbetsvillkor eller om man betonar integrationspolitiken. Och hur olika parter i debatten
lägger fram olika argument och försöker att dra diskussion åt det ena eller åt det andra hållet. Ytterligare en förutsättning är det som vi kallar för värderegimer. Bakom den här konstiga termen finns en viktig fråga. Vad är det som vi anser vara värdefullt? Det är inte alltid samma sak som ett samhälle, en grupp människor eller även en ensam människa anser vara värdefullt. Tänk till exempel på covid. Hur man värdesätter rörelsefriheten kontra hälsa. Hur man värdesätter de andras rörelsefriheten kontra ens egen hälsa. Tänk på hur man har värdesatt till exempel skogen som till exempel virke för pappersmassa och byggt en av de ledande industrierna i världen kring papper. Eller hur man betraktar, värdesätter skogen som en koldioxidsänka, som ett sätt att lagra koldioxid år efter år. Så att den koldioxid som vi släpper ut i andra sammanhang stannar i marken tack vare skogen. Det är helt olika värderegimer om man väljer att värdesätta ett ekosystem som en skog. För virke, för rekreationsområde eller för kolsänka. Det är helt olika värde som man väljer att producera. Man värdesätter inte saker och ting på ett konstant sätt och inte alla i ett samhälle värdesätter saker och ting på ett samma sätt. Och inte ens vi individuellt värdesätter alltid saker och ting på ett, kan man säga, koherent och kontinuerligt sätt. Vi ändrar åsikter och beroende på sammanhang vi kommer att tycka att nej, det får man eller får inte göra. Återigen, frihet och rörlighet. Så detta är en viss antal saker som vi menar, sådana typer av förutsättningar som vi menar är centrala för att förstå resursifiering. Så vad är det som vi betraktar som värdefullt? Vad är det som lagstiftning förbjuder eller förespråkar? Kunskap, infrastrukturer, teknologi. Så alla dessa saker mobiliseras hela tiden, blandas ihop och tillsammans gör det möjligt att någonting blir till en resurs eller inte. Och det är det som vi menar med modaliteter, att det är en viss antal arbetssätt som man har för att resursifiering. Det är hela tiden en fråga om relationer, att man kopplar ihop saker och ting. Tänk till exempel när man har kopplat ihop gener som man har känt för en längre tid, över en halv sekel. Och när gensaxen CRISPR-Cas9 kom som teknik, så plötsligt skulle man koppla ihop den teknik och gener för att bland annat producera nya mediciner och producera andra typer av produkter. Tänk till exempel på hela tiden, det är en kombination av dessa saker och ting som är hybrid. Det är lite lagstiftning, lite teknologi, lite människor, lite plats, lite tid. Det är det vi menar med hybrid. Resursifieringsprocesserna är inte gjorda av en enda sak. Det är inte bara kol, bara trä, bara data. Det är hela tiden en blandning. Och den blandning är väldigt svårt ibland att öppna ut och förstå. Väldigt ofta när man pratar om resursifiering så tänker man bara på ekonomisk resursifiering. När man går från har man en idé, någon slags entreprenöriell idé och sedan börjar man göra någonting till någonting som man kan sälja och köpa, kommodifiering och kommersialisering. Men det finns betydligt fler sätt att resursifiera saker och ting som inte är nödvändigtvis ekonomisk. Och det jag menar till exempel med frihet, det som jag menar med rörlighet, det som jag menar med ansvar gentemot framtida generationer. Så vi får tänka resursifiering inte uteslutande som en ekonomisk uttryck. Men resursifiering är vad vi väljer hela tiden att göra, vad vi väljer att göra med vår egen kropp när vi väljer att ta trappan eller hissen. Det är hela tiden en fråga som vi behöver ställa oss över. Hur väljer vi att på något sätt göra saker och ting till en resurs? Och där finns väldigt mycket diskussion kring makt. Tänk till exempel den makten som oljeproducenternas föreningen OPEC skapade sig 1973 när de gick ihop och valde att mångfaldiga oljepriset med ett faktor 3. Det har varit helt avgörande sedan dess, bland annat för att antingen stärka deras makt eller bryta deras makt.
Och listan över krig som man har fört kring detta är långt. Och statskupp. Och massor med andra saker. Jag tror att den här resursifiering av olja har varit den ledande principen, historiska principen för ekonomisk historia, men även för internationell historia under 2000-talet. Inklusive avgörande betydelse för den tyska nederlaget under kriget. Den är tillgång till olja, den är förmåga till att resursifiera, inte resursifiera. För den delen är krigstiderna och kan man säga nödtiderna extremt intressanta tider att titta på hur man folk börjar resursifiera. Därför när nöden är här, när det är en fråga om liv eller död och extrem fattigdom, då blir människorna extremt duktiga och uppfinningsrika för att resursifiera saker och ting som de skulle annars bara strunta i. Det är också så att resursifiering är väldigt viktiga utifrån ett etiskt perspektiv. Återigen, vad är vårt ansvar idag? Vad är vårt ansvar i förhållande till framtida generationer? När man har till exempel internationella panelen om klimatförändring som säger att nu har vi bara en viss mängd olja som finns tillgängligt. Det finns bara en mängd koldioxidton som vi ska släppa ut om vi ska inte komma över 1,5 grader. Det betyder väldigt tydligt att varje person i den staden och överallt som väljer att släppa ut olja, väljer att släppa ut karbondioxid, har valt att jag är berättigad att ta den del av kakan som jag berövar framtida generation från att ta. Det är ett väldigt tydligt etiskt ställningstagande. Jag väljer att resursifiera olja, bensin och andra sätt idag för min egen nytta. Och utifrån det som vi vet idag, jag också väljer att frånta den möjligheten från framtida generationer. Det är ett etiskt ställningstagande över vad man anser sig själv vara värd, berättigad till och legitim. Och vad man anser de andra inte vara värda, berättigade till och legitima. Resursifiering är i högsta grad ett politisk process i den bemärkelse. Det är makt, det är etik. Och det är en fråga om vad vi tillsammans anser är viktigt. Det finns ofantligt många ingångar i resursifiering. Brist och överflöd, jag nämnde krig. Behov, innovation, slumpfaktor och lyckokast. Ta den pinne på den bilden till exempel. Så plötsligt vi kan börja använda det på många olika sätt. För att stödja oss bryter vi foten mitt i skogen och kommer vi ha ett väldigt stort värde. Mellan vilken 4-åring som helst kommer naturligtvis att hitta världens bästa pinne i den. Eller kanske blir det där som ni kommer att använda för att elda den gången som ni har gått vilsna. Så det finns ju många ingångar som helst. Men det som är viktigt är att förstå att den ingången är bara en del. Resursifiering är väldigt instabil och väldigt tillfälligt. Här har jag valt som illustrerar den punkten. En facsimile över den lagstiftning som förbjöd slaveriet i England i början på 1800-talet. Där hade man en väldigt viktig resursifiering som handlade om att man hämtade folk från den västra delen av Afrika som man tog till Centralamerika, Sydamerika och Nordamerika för att använda dem i plantage, producera socker, tobak, kakao som skulle tillbaka till Europa. Där har man bland annat lagt grunden för den ackumulation av rikedomar som har sedan kan man säga gynnat Europa i den internationella konkurrens för många sekler framåt. Där hade man en väldigt etablerad resursifieringsprocess. Och har man en lagstiftning som efter bland annat moraliska påtryckningar har sagt det får vi sluta med. Det är inte bara moraliska betraktelser som har lett till den lagstiftning. Det är också så att vid den tidpunkten den resursifieringsprocessen har blivit också mycket svagare jämfört med 100 år förut. Men icke desto mindre, det är viktigt att veta på att resursifiering är instabil och tillfällig och det är det som vi kan lära oss från slaveriet. Det är det som vi kan lära oss från olja. Det är det som vi kan lära oss från kärnkraft. Det är det som vi kan lära oss från i så sett alla former av resurser som vi tar för givet. De har bara en viss tid och sedan försvinner de. Från, kan man säga, därför de inte anses sig vara värdefulla.
Våra värderegim ändras, lagstiftningen ändras, teknologi gör att man hittar något annat. Tänk till exempel på hästen. Hästen som länge var ett sätt för folk att bruka jord. Eller att köra krig. Men sedan kom andra vapen. Slutet på medeltiden så kom vapen som gjorde att kavalleriet tappade mycket av sin roll, även om den fortsatte hela vägen till första världskriget. Och tänk på att i jordbruken hästen försvann för att det blev ersatt av traktorerna. Det är en ny teknologi. I sin tur traktorerna som vilar på oljeutvinning, som vilar på teknologi och som skapar helt nya ekonomiska villkor och helt nytt jordbruk med människor som använder sig av någonting helt nytt på ett helt nytt sätt. Men tänk på hur resten har kommit tillbaka. Den här gången som fritidssysselsättning, terapeutisk sysselsättning, social integration. Det finns fler hästar idag i Skåne än när hästen var som mest vanlig i jordbruket. Då har vi ett exempel på hur någonting kan resursifieras, avresursifieras, re-resursifieras och så vidare. I många olika sammanhang på ett sätt som inte alls fastställt och skrivit i sten. I vår resursifieringsmanifestot så menar vi att vi bjuder in till fler resursifieringsstudier och vi har till exempel skrivit om huruvida resursifiering kan vara ett sätt att förstå hållbar utveckling. Just nu arbetar jag på en artikel när vi går igenom förståelse för nedväxt som ett diskussion kring vad är det som är de legitima och icke-legitima resurser i framtiden. Så det finns en viss antal studier hur saker och ting blev till exempel resurser. Och naturligtvis så finns redan mycket av sånt. Man vet enormt mycket om till exempel slaveriet, uppkomst, utveckling, exploatering och fall. Tänk dessutom på att det finns väldigt mycket mer slaveri som fortfarande finns idag. Jag tog exempel för hästen. Jag tror däremot att det finns många resursifieringsstudier som fortfarande är skrivna. Om gener till exempel. Och det som händer med CRISPR och gener är bara en resursifiering som börjar. Och med CRISPR, det är all genteknologi. Tänk på resursifiering av till exempel stamceller. Tänk på alla saker och ting som vi pratar hela tiden om ska bli bättre. Och det kan räcka också med motorvägen mellan Helsingborg och Malmö. Så det första. Och vi menar utifrån detta, det finns om resursifiering är ett politisk och ett social process så behöver vi ha policies. Vi måste diskutera. Vad är det som ska resursifieras? Kanske inte bara säga att det är en fråga om lagstiftning huruvida man kan göra prospektering eller inte i östra Skåne. Eller huruvida det ska vara upp till skogägarna att bestämma vad man ska göra av skogen. Eller huruvida det ska vara upp till RV eller någon annan att avgöra om man ska använda eller inte använda masker. Om det finns till exempel en 4:e eller 5:e eller 6:e våg av covid. Det är en fråga om politik. Med politik menar jag att vi tillsammans bestämmer hur vi vill ha den här staden, den här polis, den världen som vi lever i. Därför alla påverkas. Och vi vet till exempel hur resursifiering kan leda till en otrolig fattigdom på vissa ställen. Det finns något som heter resource curse, någon slags förbannelse av resurser som har visat på att i vissa delar av världen när man har hittat till exempel väldigt mycket oljeutvinning är inte lätt till att det har blivit rikare. Man har blivit rikare i dessa regioner, tvärtom. Man har förstört traditionell jordbruk. Pengarna har flytt från regionen, kvar är föroreningar och fattigdom och elände. Med allt form av resursifiering som utvecklas på detta, inte minst till exempel prostitution, trafficking och knarkhandel. Så det där jag menar med resursifieringspolicy. Om vi ska nu vara 6, 8, 9 miljarder på jorden, om vi ska nu ha en värld som är beboelig för våra barn, måste vi börja ha ett politisk reflektion över vad är det som vi kommer att tillsammans acceptera som resurs och som vi kommer att säga nej, detta får inte längre resursifieras, men det bör resursifieras istället. Och i centralt på detta blir en fråga om etik. Vad är det som är rätt och fel när resursifiering? Så det har vi publicerat i artiklar som är
på engelska, men som är också i open access, vilket gör att alla kan ladda ner dem precis som man vill. Och vi har som sagt utvecklat detta vid Pufendorf-institutet här i bild vid Lunds universitet. Så tack så mycket. Tack Hervé, det ställer massor med frågor i alla fall i mitt huvud och jag tänker just masken du visade. Hur kommer alla de här covid-maskerna avresursifieras framöver? Kommer vi se en liknande process som med hästarna, att vi hittar nya användningsområden för dem? Det är oklart. Det är oklart och framförallt det finns en form av avresucifiera resursmaskerna som är extremt beklagligt när man hittar dem på marken. Verkligen. Ja, det blir skräp. Ja. Därför förutom att det är smutsigt, det är också delvis ett hälsoproblem för renhållningsarbetare. Det är ett nytt ansvar för kommuner. Jag vet att det finns enstaka försök som man har gjort att man skulle kunna samla in maskerna för att göra dem till nytt material. Man har gjort vissa försök för att kunna ha masker som man rengör och återanvänder, antingen som mask eller där man tillrättar, kan man säga, man tar till det materialet som de består av för att bygga andra saker. Som är någon form av plast egentligen, tänker jag, eller? Någon form av du frågar mig mer. Du frågar en specialist om detta. Ja. Det känns som det är en blandning mellan plast och textil utifrån den användning jag har haft av dem, men jag har ingen direkt kunskap. Men det är ett typiskt exempel på hur masker är en resursvärde till exempel för att skydda, men så fort som om de slängs till exempel ut på gatan eller hängs på buskarna, jag kan inte riktigt fatta varför det beteende, men det är många beteenden jag inte förstår. De avresursifieras på ett extremt skadligt sätt. Så det är rent allmänt, detta gäller för all form av avfall. Det vill säga så fort som vi slänger någonting, vi separerar oss från det och säger att detta är inte längre en resurs för mig, upp till någon annan att använda, upp till någon annan att se till att det blir en resurs eller inte. Så det är rätt mycket en fråga om hur vi ser vårt ansvar i förhållande till det som vi har ägt efter att vi har ägt det. Jag förstår. Jag själv blir väldigt intresserad av hur du och dina kollegor på Pufendorf-institutet har kommit att intressera er för just resursifiering. Jag skulle bara vilja att du berättade lite om hur ni landade just i det här ämnet. Det gjorde vi tillsammans med min kollega från Institutionen för tjänstevetenskap, Johan Hultman. Vi har sett hur forskning om värde har gått från forskning om vad som är värdefrågan. Vad är värde? Som är ett filosofisk fråga som man har diskuterat, kan man säga, länge, men väldigt intensivt, åtminstone på under 150 år, till att det har blivit en mer samhällsvetenskaplig fråga. Hur blir saker och ting till ett värde? Och det är någonting som man kallar för valuation. Valuation studies med bland annat kollegor i Linköping universitet som har byggt ett centrum detta. Och då har man haft den här idén om att mer intressant än att ställa sig den filosofiska frågan vad är värde i sig är en samhällsvetenskaplig förståelse för hur blir saker och ting av värde. Det är klart, vi är samhällsvetare. Jag antar att mina kollegor på filosofiska institution menar att frågan om vad är värde i sig förblir den dominerande frågan. Som samhällsvetare menar jag att det är mer intressant att veta vad är det som vi gör här som är värdefullt eller inte värdefullt. Jag tror vi kan vara väldigt överens att eld till exempel är extremt värdefullt för oss just nu. Vi kan säga att den kamera är värdefull för den kommunikation. Och det är en sån här typ av studie från valuation studies. Och då när vi arbetade med Johan Hultman, vi tänkte, men skulle man inte kunna på något sätt replicera resonemanget från värde, value, till värderingsvaluation, att skulle kunna gå från resurs till resourcification, resursifiering. Så det är så vi kom fram till det. Vi gjorde en ansökan. Första och andra gången så Pufendorf-institutet beviljade medel och då kan vi träffas med kollegor från biologiska institutionen, företagsekonomiska institutioner och andra institutioner som just är poängen med Pufendorfs projekt är att samla in folk från olika fakulteter för att producera någonting som annars vi ensamma hade inte kunnat göra. Och vi ensamma hade inte kunnat göra det. Det är fantastiskt. Det funkar ibland, ja. Ja, det är fantastiskt.
Jag tittar på Cecilia Nygren här. Har vi fått in frågor? Det går såklart utmärkt att ställa frågor till Hervé nu också här i rummet om det är intressant. Jag själv blev väldigt intresserad av det du sa i början här. En resurs konstrueras under specifika sociala förhållanden och en resursifiering sker av en förändring av kunskap och teknologi. Och då blir jag ju väldigt spänd på vad man tänker sig framöver. Är det någonting som du tänker att de här formerna av resursifieringsprocesser är någonting som du har identifierat som upcoming så att säga? Jag tycker att det är väldigt tydligt att det finns sektorer när vi ser extremt snabb resursiferings, kan man säga, utveckling just nu. Det är batterier. Det som händer på batterifronten idag är väldigt snabbt. Och det är ett väldigt bra exempel. Det finns ett starkt behov att ersätta varma motorer eller förbränningsmotorer med något annat. Och då plötsligt så finns ett väldigt stort sug på att utveckla nya former. Och det går snabbt? Det går snabbt. Ja. Och vi ser hur den är resursifiering, det är en fråga om lagstiftning, det är en fråga om att utveckla nya företag, det är en fråga om att utvinna nya metaller, det är en fråga om att utveckla även, kan man säga, efterkonsumtionsprocesser när man ska ta tillvara, därför man har förstått väldigt väl att man inte kan använda dessa batterier bara en gång. Och det är väldigt spännande att se hur man håller på att utveckla någon slags form av resursifiering ekosystem kring batterierna. Att sedan man har ett okritiskt förhållningssätt till den här utvecklingen som om att batterierna kommer att kunna rätta till allt. Det är min personliga syn. Jag tycker att det är väldigt okritiskt därför vi på ett okritiskt sätt tror att om vi bara får fler batterier, men fler batterier kommer att slå i taket precis på samma sätt som allt annat slår i taket utifrån, kan man säga, jordens fysiska begränsningar. Så där har vi ett exempel. Jag tycker att annars vi ser en väldigt stark resursifiering på cancerfronten också. Där man har en cancer. Men jag pratade med en onkolog. Ja, och som sa att om några år så kommer vi faktiskt att veta att vi vet om cancer och vi kan kurera cancer. Mer eller mindre bra och så vidare. Men på något sätt att de är på väg till att knäcka cancer som, kan man säga, frågetecken. Vilket inte betyder att alla cancerbehandlingar kommer att fungera. Men där har man en väldigt intressant. Och jag tror att till exempel mycket av gentekniken för att framtida medicin. Vi har redan sett hur framtagandet av vaccinering mot covid till exempel har börjat gå in i nya områden. Så där har vi två områden, tror jag, när vi har det teknologiska och när vi har, kan man säga, det vetenskapliga som är väldigt viktigt. Sedan jag tror att vi har tyvärr resursifieringar som man kanske kunna definitivt vara utan. Som till exempel den här utvecklingen över den teknologi för att manipulera folk. Och då tänker jag till exempel på den massiva manipulering som sker i sociala medier. Där har vi, tror jag, en resursifiering när man har använt sig av den data som du samlar in, som man samlar in på dig. Och tro inte bara den data som du lämnar ut avsidigt av dig när du till exempel skriver att du har gjort någonting på Facebook. Det kan vara den data om hur många sekunder du stannar på en hemsida eller hur många sekunder du stannar på Spotify eller hur ofta eller bara den data som du genererar åt dina internetleverantörer genom att du rör på dig i stan med din telefon så de vet var du är, när du gör och så vidare. Och jag tycker att här finns en resursifiering av data som är högst problematisk därför den används i rätt så, kan man säga, otydliga sammanhang. Vi har sett hur det används för att manipulera val i USA. Vi ser hur den här datakrigen idag är någon slags form av cyberkonflikt som är jämt och ständig. Vi ser till exempel, det var för några dagar sedan som en hög representant för svenskt näringsliv har sagt att alla svenska företag på framkanten är utsatta för cyberattacker dagligen. Alla dagligen. Så det är enkelt. Och där har vi sett hur den här resursifiering, kan man säga, att inhämtning av data, exploatering av data, handel med data och kan även vara så att exploatering av data för att skapa beroende som far till en tonåring, så ser jag med viss förskräckelse hur vi har utveckling av ett
beroende. Som hade det varit tobak, hade det varit narkotika, hade det varit alkohol. Jag tror att många föräldrar hade reagerat betydligt tidigare med det beroendet i form av sociala medier och tonåringar som inte kan vara borta mer än 50 centimeter och mer än 30 sekunder från sin telefon. Hade det varit att ingen kan vara mer än borta än 50 centimeter och 5 minuter från en ask cigarett hade vi förmodligen reagerat med. Så där har vi en resursifiering av deras hjärntid, eftersom det är det som dessa företag är efter. En resursifiering av hjärntid för tonåringar och lägre ner i åldrarna, vi pratar nu även om små barn, är en resursifiering som mobiliserar teknik och kunskap på ett sätt som tycker jag borde vara tydligare över öppet och diskuteras under någon slags form av politisk granskning. För här tror jag att vi håller på att skapa en folkhälsoproblem av rang. Jag kan inte nog understryka hur mycket jag håller med dig på den frågan, och jag tänker att det är ett ämne som vi kanske får ta upp vidare diskussioner. Stort tack RV för att du tog dig tid att vara här med oss idag och dela med dig av din kunskap. Stort tack för det. Tack för att ni bjöd mig in och tack för att ni arrangerade detta. Ja. Varmt välkommen tillbaka ska jag säga till dig. Tack så mycket. Jag ska också säga att för er som tyckte att det här var ett spännande samtal, så lägg den 7 till den 10 juni 2022 på minnet, för då arrangerar vi ett forskningsbaserat mini-Almedalen, brukar vi beskriva det, som kallas för Our Future City. Jag hoppas att du kommer delta. Våra forskare kommer prata om en rad aktuella ämnen utifrån Agenda 2030, kanske ur ett resursifieringsperspektiv, det får vi se. Så lägg gärna det datumet på minnet, 7 till den 10 juni 2022, Our Future City, om ni vill höra mer från RV Kovalek och våra andra fantastiska forskare här på Lunds universitet. Stort tack och välkommen åter. Tack så mycket. Tack.